Birgitta föddes 1303 i Uppland och fick uppenbarelse redan som barn. Birgitta gifte bort sig med Ulf redan vid 13 års åldern och fick 8 barn redan innan 35 års åldern. Sedan tog hon sin åsna och red till Rom för att fråga påven om hon kunde bygga ett kloster. Lalalala. Hej, jag heter påven. Hej, jag heter Birgitta. Får jag bygga ett kloster i vart? Okej, visst! Birgitta dog 1373 i Rom, men hennes dotter Katarina såg till att klostret blev klart.